Jag har spelat in en ljudfil med hjälp av mobilen och sen har jag haft jobbet med att få in ljudfilen i datorn och sen skulle jag öppna den i Audacity. Och då händer följande. Att det står att det är en avancerad ljudkodningsfil. Och att utan FFmpeg-bibliotek så kan Audacity inte öppna den typen av fil. Men det finns någonting man kan göra. Att det här FFmpeg, det är en öppen källkod för att Audacity ska klara av att exportera och importera en massa andra filtyper som är lite mer ovanliga kan man säga. Och FFmpeg hittar man på nätet om man söker. Men den korrekta adressen just nu är i alla fall den här. lame.boanzo.org/ffmpeg64audacity.php. Och där finns en massa start downloads som man inte ska klicka på. Utan man går lite längre ner där man hittar Windows FFmpeg installer och trycker på den. Och då klickar jag på den. Och då vill den ladda ner det. Då tar vi att spara den filen. Och sen så kör vi den. Och då innan jag fortsätter med den, då stänger jag ner Audacity så att den kan läggas in i programmet snyggt och fint. Då går jag vidare och får acceptera det här. Next. Behöver inte välja någon plats. Jag kan ta det som står och sen install. Och sen finish. Sen kan jag göra så att jag startar upp Audacity igen. Och nu när jag försöker importera en M4A-fil då igen, då funkar det alldeles utmärkt. Så lycka till med det.